Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi har fått en ny update, äntligen. Och jag tänkte visa vad som har hänt, vad som är nytt, mina reaktioner på allting som har hänt. Och det är mycket som har hänt, ska jag be att tala om för er. Men, tumma jättegärna upp videon om ni gillar det jag gör, subscriba på kanalen och använd jättegärna Creator Code Kebab i itemshoppen om ni vill supporta mig. Och sen när ni har kollat klart videon så får ni också gärna kolla på min och Isabels nya vlogg där vi besöker Thailands största vattenland. Och den videon finns på Emil och Isabel på YouTube. Så hoppar vi in i videon, ha det fett. Hej. Okej allihopa, då är vi inne i Fortnite och jag ska kolla vad som är nytt. Vi har fått den första riktiga uppdateringen på typ en månads tid. Alltså vi har väntat så länge på den här uppdateringen. Och jag har faktiskt ingen aning vad som har hänt. Så att det är bara att hoppa rätt in här och checka om man hittar någonting nytt. Och se om det ens finns någonting nytt. Alltså jag hoppas nu att det inte är någonting... att det typ inte har hänt någonting, okej? Det här har varit en stor update och man har inte kunnat spela på jättelänge. Så att snälla säga att det har hänt någonting. Okej, jag tänker att vi hoppar in i gamet nu direkt. För jag hittade ingenting nytt som har kommit här i de här tabsen. Så vi hoppar in och kollar. Okej, då kör vi här. Och ja, alltså... Mappen är oförändrad. Det är ingenting nytt som har hänt när det kommer till mapvägen. Men alltså jag vet inte. Det var ju ändå inte så länge sedan vi fick en helt ny map. Så det kanske är ändå lite förståeligt att de inte ändrar mappen nu. Men jag tycker ändå typ att någonting kan de väl göra på mappen när det är en sån här stor update. Och jag menar chapter 4 har ju varit ute i över en månad. Nästan snart 2 månader. Så att någonting tycker jag ändå de kunde ha gjort med mappen. Okej. Men då hoppas jag att det har kommit lite nya vapen eller någonting. Jag har som sagt ingen aning vad som har hänt. Utan jag tänker att vi bara hoppar ner och go with the flow. Och se om jag hittar någonting som har hänt. Om jag inte skulle hitta någonting så kommer jag behöva läsa lite spoilers. För att se om det är någonting jag missar eller så. Ja, den buggade. Nice. Vad tycker ni min skin kommer då? Där har vi första killen. Varför hade han shield? Ja just det, man kan ju ha shield i och för sig. Okej, okay. Jag tror det först det var no build shield. Men han kan ju ha tagit shield där utanför. Så att det var legit. Så idag kommer det alltså då ingen rip januari som det kommer på... What? Okej, okay, det är något nytt det där ljudet. Jag har ingen aning vad det är för ljud. Men någonting lät. Och det känns som att det var någonting nytt med det ljudet. Jag har aldrig hört innan. Och jag har ju inte ens på att man hör emot och sånt. Så att det där var någonting nytt som har hänt. Det lät som det var typ något annat språk. Chung ching ching chung. Något sånt. Chung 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 chung. Jag vill ut nu och se vad det är för något. Om jag nu då säger att vi har fått lite nya grejer. Combat A. Oj vad det laggar. Oj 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 vad det laggar. Okej, okay, vi kör. En grej som jag tror har hänt. Som känns ändå så här typ legit. Det tror jag att det har kommit nya perks. Och det ska jag kolla nu. Snart ska vara där den här. En pleb. Han plepp. Vad är det som låter? Det är något ljud till. Där är han död. Sås på perran. Okej, jag ska kolla perksen då. Vad har vi här? Där var ingenting nytt. Vi kör reroll. Där var heller ingenting nytt. Vi kör en till reroll. Där var ingenting nytt. Okej, vi... Jag är inte säker dock på om det har kommit nya perks. Det är bara vad jag tror. Det känns som en sån grej som borde vara standard. Att de tar tillbaka. Men det är ju någonting som låter här borta. Vad är det? Det jag skulle säga också det var ju att innan jag blev avbruten. Det var att RIP januari kommer ju inte komma ut idag. Det där är nytt. Vad är det? Det är en ny mythic eller? What? What? Okej. Okay. Varför? Va? Alltså, what? What the hell är det där? Men va? Alltså, han här cheatar ju. Okej. Det där är någon ny Kamehameha mythic. Oh my god, vad nice. Det här är någon ny mythic. Oh. Just det, är det denna mythicen som har funnits en gång i tiden? Jag var ju i Thailand och då hörde jag där att det skulle släppas någon mythic. Och sen när jag kom hem från Thailand så fanns inte den mythicen. Är det denna kanske?
Deku Smash. Ni får rätta mig om jag har fel. Wow, okej. Okay. Det här är någon ny Kamehameha liknande Mythic. Oh, man kan ju göra Skybase med denna och allt möjligt, va? Nice. Åh, vad nice med en ny Mythic. Frågan är hur han fick den dock. Är det någon random drop? För jag vet att Kamehameha-Mythicen, den kunde man ju typ köpa ur typ vending machines. Hur han fick denna vet jag dock inte. Han måste ju ha fått den från denna staden i alla fall. Eller kanske han fick det av drönarna. Jag har ingen aning allihopa. Tre charges verkar den ha. Och jag antar att den är precis som Kamehame fick en. Att den resettas när man dödar någon och tar upp den gamla. I och med att han använde den på mig ju. Han använde den en gång på mig. Och sen när jag tog upp den så hade den tre charges. Vilket den hade. Så skulle jag döda någon som har den och ta upp dens Mythic, så tror jag att den andra kommer ha tre charges. Ja, det här blir väldigt rörigt, men oj, kolla, det är något nytt på mappen. Kolla, kolla minimappen. Det är någonting nytt. Who the hell is that? Gör han double biceps? Pump up den biceps. Ja, det gör han. Och de blir inspirerade av mig. Det brukar jag ju göra när jag får subs på Twitch. Pump up den biceps. Ja, det är här man får Mythicen. Okej. Okay. Nice. Deku Smash. Kan man hålla två sådana då? Nej, det kan man inte. Då kan jag ju skjuta upp denna då. Vi kan kolla här om den når till huset. Okej, okay, den gör typ en vind. Alltså, den är cool. Satan vad cool. Men när man är uppe i luften så blir det ju att... att man kan, att folk kan skjuta på en. Jag ska se om man tar fall damage med den. Här borde jag ju ta fall damage egentligen. Och där tog jag ingen fall damage. Dock så flör jag mot trädet, vilket kunde reducera att fall damage lite, men... nice! I like it! Där, ja, där ser man också på mappen. Ah, så de spanar ut lite var som helst. Och så ser jag, kolla, kommer ny där och ny där, de är överallt. Okej, de här är överallt allihopa. Shot cannon, vi kör reroll på den. Jag hade velat se om det har kommit några nya perks eller så. Jag menar, att gå igenom alla perks kan inte ha 100 år. Ni vet den där perken när man kan få en combat shotgun och tactical AR. Den får man typ en gång varannan vecka. Så att det kan ju ha kommit nya perks. Bara det att jag inte vet om dem än. Men är det allt som har hänt då? Att vi har fått en ny Mythic? Jag tror så här. Om inte jag hittar någonting mer som har hänt i detta gamet, så kommer jag gå in och läsa lite spoilers. För att se om jag har missat något. Här borta har vi någon. Han är där. Nu kör vi. 1, 2, 3. Nu. 100. Och det var inte ens en direktträff. Oh my god, en one-shot där. Det intressanta med det när man är i luften med det är ju att man typ sugs framåt lite. Man typ förflyttar sig framåt i luften. Och jag ska lite ta fler sådana. Fan vad nice med en ny Mythic allihopa. Det här gillar vi. Ni som har kört nu och testat Mythicen, vad tycker ni om den? Och ni som inte har kört och bara sett min video, vad tror ni om denna Mythicen? Kommer den vara OP? Kommer den vara kass? Det som gjorde den förra kameran här så OP, det var ju framförallt att man använde den tillsammans med det här molnet. Så man kunde hoppa upp och sen använda kameran här. Det kan man inte nu, utan nu är det ju att man får ju bygga upp själv eller stå på marken. Alltså kolla den. Kan ju låtsas vara staty uppe på den ju. Vad är han? Det är någon här i närheten. Vad är han då? Jag vill se om jag typ når fram dit. Gör jag det? Oh my god, jag når fram dit! Ja, där tog jag heller ingen fall damage. Nej, det är nog garanterat att man inte tar fall damage med denna. Så, 3 charges igen. Kör reroll. Ah, jag fick ingen mer... ingen ny perk i alla fall. Så att det kanske är att de inte ens har lagt in nya perks. Det var ju bara som jag chansade. Det jag undrar över nu, det är ju hur den här stormen... alltså, tar man damage i hela det stormområdet? Vad är det där, va? What the hell? Är det en kråka eller? Vad i allsing dag var det där?
Kolla nu. Kolla nu. Nej, kolla! Jag fick inte upp min shotgun, den buggar. Den glitchade. Där har vi nackdelen med den. Man står helt stilla i luften. När jag väl kom ner för marken så glitchade den lite. Så att jag inte kunde bygga eller ta fram min shotgun. Och den tog bara 100. Den kunde inte ta mer tydligen. Jag vet inte, den kanske kan ta mer, men ja. Vi ska hoppa in i game och se vad som händer igen. Nej, kom igen nu Britt-Marie. Köp för fan. Nej, så mycket ljud. What the hell? Vad kommer att putta väck mig? Tagged. Oh! Det är något nytt! What the hell? Vi kan göra take the L fan bara för att. Okej, vad är detta för något? Jag har kört hur många games som helst utan att hitta någonting nytt. Vad heter denna? Den heter Falcon Scout. Ah, var det detta jag såg innan? Kommer du ihåg i första gamet så frågade jag om det var typ någon kråka eller... Jag frågade om det var typ en kråka eller någonting. Du var det ju detta jag hörde också. Okej, så vad är... Eller vad gör den egentligen? Gör den som jag tror den gör, att den spanar. Att man kan scouta var folk är. Kan den attackera? Kan den göra något annat kul? Kan en teammate flyga på den till exempel? Det är sånt man vill ta reda på. Det är synd att jag inte har någon teammate. Den har 100 HP. Ser ni där till höger på det här i gula området? Där är ju sån här wifi-sändare. Kan jag öppna lådor med den? Det kan jag. Kan jag ta upp grejer? Nej. Okej, vad kan jag göra? Okej, jag verkar kunna använda den hur mycket som helst i alla fall. Det hade varit kul att se om jag kan flyga med den. Okej, den är typ lite svår att fatta. Okej, på EQ flyger man ner. Men hur flyger man upp då? Den här måste jag nu binda om. Ah, det är jag. Det här verkar bara vara en drönare som man flyger runt med. Den kan flyga snabbt. Den kan flyga ner. Men jag vet inte hur den flyger upp dock. Förutom jag siktar uppåt. Det finns säkert någon bind där man kan lyfta den också. Och den når ju ganska långt. Det här är typ helt enkelt en scout-grej. Man scoutar med den. Vi ska se vad som händer om jag flyger in den inom motståndare. Se vad de gör. Då har vi fått två nya vapen i alla fall. Eller två nya items kan man väl säga. En mythic som jag tycker är fett nice att de har tagit tillbaka. Och sen så en drönare. Om det är en drönare som man bara scoutar med. Och när jag säger scouta så menar jag ju att man... alltså man söker igenom områden typ. Är det dens enda funktion så ser jag detta itemet som ett ganska meh item. Alltså det är nog inte så många som kommer använda den. Tänker jag. Men jag hoppas man kan göra roliga grejer med den. Till exempel... Flyga runt grejer med den. Kanske göra skybase med den. Kanske någon rolig glitch med den eller något sånt. Det hade jag velat göra. Ska vi se om jag kan vinna här med då. Jag tänkte att jag ska dra dagens skämt också när vi ändå är igång. Okej. Dagens skämt skickar man ju såklart in på min Instagram. Och på Instagram heter jag Kebabs. Som kebab fast med ett S i slutet. Och då skriver man där i DM till mig. Alltså privatmeddelanden. Och dagens skämt är inskickat av... Dagens skämt är inskickat av Milian. Så shoutout till alla Milian. Och då är skämtet så här. Vilket land är finast i Europa? Vilket land är finast i Europa? Finast landet i Europa är... Finland! Finland! Oh my god! Det var väl kul allihopa? Ha? Även om ni inte tyckte det var kul så kan ni ju skriva haha i alla fall. Det var dagens skämt! Har ni bättre skämt så skicka in det till mig på Instagram. Jag har många dagens skämt som jag har futtat ner. Så kommer inte ett skämt med direkt när ni skickar in så kanske det kommer med i... Ja, kanske 20 videos från nu. Kanske 10 videos. Kanske 30 videos från nu. Men det är viktigt också. Jag har ju fått så många dagens skämt varje dag. Så att de flesta skämten har jag redan dragit. Så jag drar ju inte skämt två gånger. Så att det behöver ju vara annorlunda skämt. Nu ska vi se här vad jag kan göra med min drönare då. Jag hörde ju folk slåss här borta. Så då kan jag ju göra så här då, tänker jag. Jag bygger in mig, använder drönaren. Okej, den kommer inte ut. Då behöver man bygga ett... Man behöver bygga ett hål då, antar jag. Så. Så den kommer ut. Trycker man på högerklick så försvinner drönaren. Hur ska jag hitta någon här då? Jag ser ju ingen alls. Nej, den här drönaren kommer ju... Alltså jag vet inte hur användbar denna drönaren är. Jag har ju större chans av att dö av någon som kommer nära mig än att jag ska hitta någon med denna drönaren. Det känns långsökt detta. Det är ganska långsökt item.
Men ändå kul att det är nya grejer som händer. Nya, alltså, så länge det kommer in lite nya grejer och nya items och så klagar inte jag. Okej, här borta har vi massa folk. Så om jag då bygger in mig här då, kan vi testa drönaren igen. Jag vill se vad folk gör när de ser den. Det här är något, vad är det? Oj, det är en fågel. Ah, man ser då. Okej, man kan marka dem så. Man kan marka ut fienderna. Och jag såg till och med en fågel. Det är coolt. Ja, men alltså. Men hur ska jag träffa han? Han har ju speed deluxe. 75. Skjuter ut han i stormen då? Nej, det kanske lever att jag går till han då. Cracked. Jag är cracked. Och han dog. Ja, vadå? Han dog, han har en kyckling! Han dog av en kyckling! Jag har aldrig sett det hända! Jag har aldrig sett någon dö av en kyckling! Kycklingen tar ett! Alltså måste han ha haft ett HP! Oh my god, vad sjukt alltså! Det där är sjukt! Har ni sett det hända någon gång allihopa? Att man dör av en kyckling eller? Ett HP och så dör man av en kyckling! Jag fick inte ens killen! Jag fick inte ens en assist! Okej, okay, alltså nu hade jag velat använda min drönare, men jag ser tyvärr inget användbart syfte till den just nu. Jag har typ inga mätstock. En är bakom mig, om jag sätter mig här. Kolla, där är något nytt! Renegade health and gain movement while your shield breaks. Man får movement och health när någon breakar min shield. Det är coolt. Det är ju skitbra. Så blir jag cracked så får jag HP och health. Den är ju riktigt sjuk. Jag visste att det skulle komma nya perks. Jag bara visste det. Det är säkert hur många nya perks som helst bara för det. Nej, nu struntar jag i den där drönaren. Den var kul så länge den varade. Och nu ska jag köra med nya mythicen istället. Jag menar, jag kör hellre med ny mythicen än jäkla drönare, okej? Okay? Den drönaren är ju någon meme-grej. Kör vi då. Nej, jag ska inte vara här och ta en flagga i stormen. Stormen tickar ju ihjäl. Bushcamp. Där, såg ni där? När han crackade mig så fick jag HP. Man såg det väldigt kort bara för att jag dog, okej? Okay? Det var ju ett svett. Men, det är nog det som har hänt allihopa. Vad har vi fått? Vi har fått nya perks. Vi har fått en ny mythic. Vi har fått ett nytt item. Ah, okej. Okay. Det var denna jag fick. You discover a new augment. Continue to play to unlock discover augments. Danger hero. You briefly renegade health and gain movement speed while when your shield breaks. Det var den jag hade. Och så här är det ju. Det har nu kommit in massa nya perks som man måste låsa upp. Alltså spela mycket för att låsa upp. Okej. Okay. Här, jag har kollat också på Fortnite hemsida. Här kan vi se vad de här nya... Det finns nya augments som jag såg nu. Här har vi olika som man då löser upp. Peelis Plunder. Man får en treasure map. Ah, den är cool. Att man får en treasure map där man kan hitta loot. Det är ju precis som treasure map som fanns en gång i tiden. Shotgun Striker. Dina shotgunskott kommer ge dig siffran när du hittar... Ah, okej. Okay. Så när man träffar någon med shotgun så får man alltså HP och shield. Precis som när man dödade någon förr i tiden när man fick typ 50 HP eller 50 shield. Rarity check. Man får siffran när du eliminerar någon med gråa och gröna vapen. Okej. Okay. HP och shield när man dödar någon med gråa och gröna vapen. Denna då, zero chance. Man får zero point dash ability each time you break an enemy shield. Okej. Okay. Jag vet inte vad zero point dash ability är. Det är väl att man springer snabbare eller någonting när man breakar någon, crackar någon. Och det var den jag hade precis. Att jag fick shield och speed. Eller HP och shield. HP och speed när min shield blir cracked. Men där har vi dagens update i alla fall. Kommentera vad ni tycker om den och lämna jättegärna en tumme upp om ni gillar det jag gör. Subscribe på kanalen och använd gärna Create Code Kebab, så ses vi i nästa video. Ha det fett. Hej.